Välkommen till ett nytt avsnitt här på Jakt i Jakt. Idag ska ni få hänga med mig på en 2-dagars med Forshaga viltvårdsgymnasium, även Forshaga akademi då. Vi kommer hänga med dem 2 dagar. Det blir lite jakt och vi kommer grotta ner oss lite mer hur du ansöker till just dem, eller hur allt fungerar, hur den skolan funkar som ett viltvårdsgymnasium. Så häng med så kör vi! Tjena, välkommen! Tack så mycket! Kul! Jag tänker för hur söker man hit? Är det något speciellt för några, eller hur funkar intagningen och allt sånt här? Ja, det är ju en gymnasieutbildning liksom, så det är ju för 9:e klassare, de som ska börja gymnasiet. Och det är ju öppen för alla att söka liksom. Och vi har ju intag från hela landet och även andra länder också. Så det är egentligen att ta kontakt med sin SYV och skicka in en ansökan. Och det går självklart också att ta kontakt med oss direkt via mail eller telefon om man är intresserad. Här nere så har ni 5 rutor där ni ska komma hit och införa ett eftersök. Och så kommer ni få de här. Så ska ni svara på de frågorna, vad ni hittar, vilket djur det är. Och sen så ska ni skriva vilka åtgärder som ska göras vid varje ruta. Om du tar ruta 1 först, 2, 3. Och sen får ni turas om så att alla rutor ska ni ha skrivit på. Du kan väl berätta lite mer vad vi gör ute i fältet idag? Ja, men idag har vi en liten fältstudie kan man säga. Eller vi har en del av jaktledarutbildningen då. Så årskurs 3 får egentligen en liten examination i ett. Och vilt 2 får en introduktion då. Så de har fått i uppgift av lite olika stationer med olika, bland annat eftersöksrutor. Eleverna får leta reda på vart träffen sitter. De får även komma till olika skytter kan man säga och utsätta sig för olika scenarium där de ska leta reda på juridiska fel och sådana grejer då. Vad ska de göra här? De ska skjuta på årsgrisar. Så vi har ett scenario uppskrivet här. Det är den 11 mars och de får skjuta 3 skott på valfri gris. Och syftet med det här? Jag ser att ni har 2 frågor också. Ja, det är en tipspromenad för att kolla så de kommer ihåg allt. Så de får lära sig i den här skolan. Toppen. Vad tycker du är bäst med Forshaga? Det är väldigt roliga dagar. Väldigt mycket praktiskt, väldigt mycket ute i skogen, vare sig det är jakt eller förberedelser. Vi får jobba väldigt mycket tillsammans. Vi får ju ha jakter för utomstående också, det tycker jag är väldigt kul. Väldigt bra gemenskap eftersom majoriteten av alla bor nära skolan, så blir det mycket häng på fritiden. Sen får vi också fritidsjaga, vad som är lovligt. Lite när som bara vi har skött oss i skolan. Ja men toppen, tack så mycket. Lite roligt också att kunna kombinera 2 klasser här och på en och samma dag. Men varför är det viktigt att göra det här då? Nej, men det är väl viktigt just att många av eleverna som slutar här kommer ju att ha ledande roller ute i olika jaktlag eller jaktbranschen, och då är väl det här första steget liksom att man kan veta vad det innebär också att ha huvudansvaret för en jakt då. Nästa scenario står vi här med Jocke. Förklara ert scenario lite grann. Vi har paragraf 28 och då är scenariot så att vi är ute och jagar älg. Så går det lite fel så det kommer förbi en passkytt med en hund som är under attack efter varg då. Och då ska man utföra paragraf 28 genom att först ropa till och sen ska man skjuta ett varningsskott och sen skjuta på vargen då. Och det är lite enkelt, förklara lite enkelt vad paragraf 28, du gjorde ju det precis, men lite mer grundligt för de som inte förstår riktigt. Paragraf 28 är att under en pågående vargattack ska man kunna få gå in och avbryta attacken genom att först försöka skrämma vargen, sen skjuta ett varningsskott i marken och i värsta fall får man skjuta vargen för att rädda hund. Vad gör vi här? Här ska man utgå från att man är jaktledare då. Efter man har läst PM:et där så ska man fråga min kompis Lejon här då om lite frågor och om det är någonting som avviker. För i PM:et står det ju till exempel att man ska ha varselplagg på sig, vilket han inte har. Och att han har en ölburk på passet då. Och att slutcykeln är sänkt och sånt. Och man ska kontrollera om det stämmer eller inte stämmer. Och vad är rätt korrekt då? Ja, att man
Först kanske märka att han inte har varselplagg på sig som det står i PM:et att det är krav på. Och att han då dricker öl på passet också. Sen att slutstycket är sänkt, att han har finger på avtryckaren när jaktledaren är framme. Nästa moment de har på den här lilla dagen, kan du förklara lite bättre, Gunnar? Ja, vi har avståndsbedömningar på 5 olika arter som är utsatta på hygget här. Är det? Som är på olika, olika meters håll för att de ska kunna få poäng för den här stationen. Mm. Varför har ni med just avståndsbedömning för de som inte vet? Det är en viktig del på när man jagar då, för att man inte ska överskatta sina förmågor när man skjuter. Det säger att den tror att djuret är på 90 meter och så är det på 170 meter. Då. Och det tränar ni mycket på här på akademin? Ja, det gör det. Och så har vi fått avståndsbedömare också. Eller avståndsmätare heter det. Mm. Ja, men toppen. Okej, vi kan ju börja med den som kom 3 då. Och det är Ida. Sen nummer 2 är Emanuel. Och första blir Einar. Ja, då står vi här och vi har fått äran att följa med Gustav. Ja. Välkommen till kanalen. Tack så mycket. Jaha, spännande. Ja, verkligen. Det ska bli väldigt spännande att se vad som händer. Hoppas att det kommer någon gris. Ja, så vi får lite coola bilder. Verkligen, absolut. Då kör vi. Det gör vi. Ja, det mest speciellaste bakom är i alla fall. Ja, verkligen. Och det spökar ju tydligen här enligt sägen. Ja. Och bordet är fortfarande dukat. Ja, kanske blir middag här ikväll. Och nu ska vi ta lite grisar. Ja, men Gustav, du går på Forshaga. Ja, berätta. Vi har sett här bakom och pratat lite. Du är inte från Karlstad eller har någon relation. Var är du ifrån? Ja, jag är från Stockholm. Sen när det var dags att välja gymnasium, då var jag inte riktigt säker. Sen har jag jagat hela livet med farsan. Farsan har tagit med mig sen jag var knatte. Så gick jag in, när det var dags att söka, så gick jag in och kollade och googlade lite jakt. För jag är väldigt intresserad av jakt. Då kom det upp jaktgymnasium. Ja. Sen, jag var aldrig på studiebesök eller någonting. Jag såg ett YouTube-klipp på skolan, Forshaga akademin. Och då tänkte jag, det här ska jag gå. Och det ångrar jag absolut inte. Den här skolan, den har lärt mig väldigt mycket. Inte bara det att man flyttar hemifrån, man bor ju på internatet. Och det gör ju också att man lär sig mycket snabbare. Och liksom. Ja, du får komma in i det vuxenlivet. Exakt, och jag tycker det har varit en stor grej. Att få möjligheten att bo på internatet och bo så nära den här skolan. För vi har fantastiska lärare på skolan som hjälper oss och stöttar oss i alla slags sammanhang. Och framförallt så har vi grymma jaktlärare som lär oss allt de kan. Och vi får också högskoleförberedande. Vi har jakt på schemat, inte som alla andra jaktgymnasium. Vi har jakt inlagt i veckan. Så vi jagar ju på skoltid och det är väldigt roligt. Och sen som sagt, vi gör ju massor med roliga saker på skolan. Och lärarna och klasskamraterna, de blir som en enda stor familj. Det blir inte som att gå i en vanlig skola som man säger. Nej. Det är så funkar det i verkligheten. Det är två elever i 2:an varje kväll som har öppet här liksom. Nu står vi i skolans UF-butik där vi bedriver försäljning av kläder och andra jaktprylar till skolan och allmänheten i Forshaga. Jag heter Hampus. Jag går andra året på viltvårdsgymnasiet här i Forshaga. Jag kommer egentligen från Stockholm, men vill ha ett gymnasium där man inte sitter på en bänk och vill vara ute och göra saker i naturen. Jag heter Ottilia. Jag går också årskurs 2 här på Forshaga akademin jakt och viltvård. Jag är norsk och jag har sökt hit för att jag tycker om att jaga. Och jag vill kunna gå på skolan och jaga istället för att sitta inne. Jag tänker om man kommer lite längre härifrån,
några mil, eller om man kommer kanske som vi hade med en från Norge liksom, till exempel. Hur är det, funkar det med boende och sånt? Är det något man måste hitta själv, eller hur funkar det? Nej då, utan vi har ju internat på skolan. Vi garanterar boende till alla elever som kommer hit. Och det finns ju inackorderingstillägg att söka liksom för boendestöd och så vidare. Och vi har bra personal på skolan också som hjälper till med de bitarna då. Och självklart är ju inackorderingstillägget någonting som alla har rätt att få. Ja, nu har vi gjort klart. Ja, Vi var nära. det var verkligen. Det var det. Men det var ju fler och sen kom in fler och man blev lite... Vilken ska man ta? Och sen fick de vind och hipsvis var de borta. Men... Jag tyckte det var bra att du inte sköt, för det kom en brungris först. Och 2-3 minuter efter kom suggan. Ja. Och det var inte riktigt... För ni är ju på akademin är ju väldigt måna om att ni ska skjuta rätt. Absolut, rätt. Det ska vara bra tillfälle. Det ska gå bra till. Och det ska vara bra skottillfällen som sagt. Rena lung och hjärtsmällar helt enkelt. Exakt. Men tack så mycket för att du har fått med dig. Ja, tack själv. Nu får vi vidare till slakteriet och ja, lite hygien de kommer köra, eller ja, slakt som de också får lära sig här med olika knivtekniker och annat skoj. Så häng med så chillar vi dit på en gång. Ja, det här är ju en anläggning vi har här på skolan och där vi egentligen lägger ganska mycket tid. I årskurs 2 så styckar de ju en dag i veckan kan man säga. Och i årskurs 3 så är det mer fokus på slaktning och flåning och sådana grejer då. Och vi vill ju få med alla moment. Liksom, vi har ju varit ute och jagat. Det är liksom det stora praktiska momentet. Innan det så tränar vi liksom skytte. Vi pluggar en del biologi inför liksom den arten och jaktformen som vi utför då. Och sen kommer vi ju hit då när vi kommer till tillvaratagandet av viltet. Så då får de ju med sig flåning och styckning på ett professionellt sätt. Det här är ju också godkänt kött av Livsmedelsverket liksom. Så vi blir ju liksom kontrollerade varje vecka. Vi tar köttfärsprover och det blir ett seriöst moment som de får lära sig. Jag gillar ju praktisk undervisning och det här är ju ett bra exempel på det. Och just nu då får de ju ta del av vildsvinen som vi sköt. Och när det väl är färdigstyckat sen så knyter vi ihop säcken med att de även tillagar en viss del av det här köttet i fält då. Ja, så det är liksom från skog till bord. Ja, och det är väl egentligen det som vi vill få med i utbildningen, att man har en bred förståelse och sluter cirkeln liksom. Och det börjar ju redan i skogen liksom, att vi har ett välplacerat skott och sen tar tillvara på ett bra sätt för att få i slutändan så bra slutprodukt som möjligt. Och de jobbar på för fullt här. Du har fått klara instruktioner från dig som lärare. Men nu vill jag säga, det här är ju elever som har styck en hel del. Så helst vill man att de ska vara självgående nu, vilket de är i stort sett.
Så vi stycker på lite olika sätt idag. Eftersom det är vildsvin så har vi några som stycker lite mer traditionellt, stycker ut detaljer och gör benfritt. Och sen har vi ett par som stycker mer inför grillsäsongen här nu. Vi kommer att göra lite mer, där vi kommer att använda bandsågen och göra lite bitar av det då. Så vi varierar oss lite grann och får se lite olika styckmetoder. Ja, men schysst. Ja, Jakob, fick du ut det du ville? Ja, så... Har du koll på vad det är också? Jajamän. Rulle, rostbiff, fransyska, ytterlår och innanlår. Bra, snyggt! Ja, men toppen. Vi tackar återigen. Tack så jättemycket för de här 2 dagarna. Både jakt, lite i skolan, hur det går till och att ni har tagit emot oss. Ja, tack Hoppas själva. att vi ses i framtiden. Verkligen. Tack så mycket. Tack.